De är iväg i Appello Mätsjö, Svealand, löpning 2023. Oerhört snabb ut nummer 4, Rock of the Mountain, som tar ledningen före 5, King of Ten. 6, Wishful Luck, utvändigt om 5, King of Ten, alla längst ut. 7, Green Exceed. Bakom där ett Stamford Street som tar det ganska lugnt från början ihop med 3, Skyde Hås. Där de nu avverkat den bortre långsidan, går in i kurvan, avslutandes fältet. Det gör nummer 2, All Star Bling. Nummer 4, Rock of the Mountain, får inte vara i fred där framme. Utvändigt ett halvt huvud för i andra spår. Nummer 6, Wishful Luck, som i sin rygg har 7, Green Exceed. Bakom där då, 5, King of Ten, bidrar sin tid. 4, Rock of the Mountain, under konstant press hela loppet. 4, Rock of the Mountain, har inte fått vara i fred en enda tiondel sekund. 6, Wishful Luck, 4, Rock of the Mountain, ut i spåren 7, Green Exceed. Då kommer näst längst ut, nummer 1, Stamford Street, ännu längre ut. 3, Skyde Hås, 5, King of Ten, mellanhästar. 5, King of Ten har slagit 4, Rock of the Mountain, som inte har sin dag idag. Här kommer nummer 1, Stamford Street. 1, Stamford Street. 5, King of Ten, långt ut, försöker 2, All Star Bling, plockat upp mycket terräng. 5, King of Ten, invändigt 1, Stamford Street, 5, King of Ten. Elion Chavez igen. 5, 1, 2, 7, 3 preliminärt. Tränar Bent Olsson, Klampenborg.